Ja, vi gör ett försök får vi se. Jag börjar berätta från början. Tjena Johan! Tjena Dogge! Hur är läget? Jo, det är helt suveränt. Sommar? Ja, härligt som 17. Ja, mygg och... Broms och blindningar och allt möjligt. Men det hör till. Vad har Opel Johan att bjuda på idag? Ja, idag ska vi prata om en bil som en kille ringde till mig om och erbjöd. Det händer ibland men inte ofta. Och han började med att säga en väldigt intressant historia. Det var att den enda ägaren före honom var hans far. Så det är han och hans far och så nu är det jag då. Och vad är det för bil? Det är en Opel Rekord Caravan från 1966, en så kallad Rekord B. Fanns bara 1 år. Så då frågade han mig om jag ville köpa den och göra i ordning den. Och jag kände att det kunde vara trevligt. Den har stått i en lada i 28 år och han tyckte väl att det var lite för länge. Och han hade fullt med renoveringsobjekt och kände väl att han inte hade samma tempo och intresse att göra den klar. Så jag åkte och tittade på den. Och jag tänkte den är ju helt upprostad. Men han sa det hänger med en reservdelskaross. Dock är det en sedan men det finns rätt mycket plåt att hämta på den. Och jag var där och tittade lite grann och så öppnade jag dörren och det var ju hur mycket gegg som helst på golvet. Då har ju gubben hällt i olja varje år på golvet under golvmattan. Så den stackars gummimattan då hade ju sett sina bästa dagar kan jag säga. Men golvet var helt rostfritt. Jag har lagat den på 2 ställen. Och det är bakre hjulhuskanterna. Sen var det en rejäl skada i bakskärmen. Den var ju intryckt här. Och så var ju intryckt hela vägen. Så. Ungefär. Så det jag fick göra är att rikta upp skärmkanten här då. Och så börja jag rikta hela vägen här bort och sen få upp linjen hela vägen. Hit någonstans var jag nog dragen. Och sen var det ju bara till att använda så lite spackel som möjligt. Jag riktade ju upp den så jag fick den nästan helt spikrak. Så det enda jag spacklade har jag för mig är här bak lite grann. Där. Det fanns ju sådana här 2-tonslacker att välja men extremt sällsynt, ovanligt och dyrt. Så det här är min egen lilla touch med vitt tak. För jag såg en bild från nätet. Och det såg ju skitsnyggt ut. Först hade jag tänkt mig en grön kulör med en ljusgrönare topp. Men eftersom den här var röd från början så tänkte jag att lacka den invändigt när han var så fin som han var. Så tänkte jag nej det gör jag inte. Utan jag tar och lägger en Casablanca vit topp och en originalröd botten. Det var faktiskt ett väldigt roligt arbete. Just få till det här vita då när man la det först. Så när man drog bort maskeringen sen när man har lackat den så blir det riktigt schysst polkagris i känsla. Men hur många finns det kvar då? Vi kollade detta och jag tror att jag kommer ihåg att det var 13 stycken i Norden. Oj. I registret ska tilläggas. Och då är de ju inte körbara, besiktade eller någonting sånt utan det är det som finns kvar i registret. Om det finns karosser kvar eller inte, det vet vi inte. Så ja, någonstans där. Sen vet jag inte hur många det är som finns i det här skicket men jag vet att det finns någon till rullande. Jag har sett 2-3 stycken i alla fall och det är roligt att se. Nu är det så här att kombibilar överlag här i Sverige är ju väldigt sällsynta och det användes av diverse hantverkare och familjefolk. Och när de hade kört färdigt bilen så var den ju ofta skrot. Och på den tiden var ju inte bilarna värda någonting och då försvann de ju. Varför gjorde de en 2-dörrars bara? Jag tror att om du fäller ner baksätet så får du ett helt plant lastutrymme. Sen har du ju en plåtbaksida på baksätet så att det är en fruktansvärt bra hantverkarbil. När du fäller ner baksätet då har du ju ingen nytta av 2 bakdörrar som rostar. Utan då har du ett helt lastutrymme där det är stabilt och bra. Och där har du ju handtaget i mitten. Det vrider man ju och sen fäller man bara. Och då får du ett helt plant. Slitstarkt. Det var en skön känsla. Slitstarkt golv och köra mot och så fäller du upp sittdynan. Får ett väldigt plant, långt lastgolv. Så jag tror att det kan vara en tanke. Sen är det säkert en kostnadsfråga också. En 2-dörras är alltid billigare att tillverka än en 4-dörras. Det är helt orenoverat. Så från här och utåt har jag väl lackat. Jag hade ju inte tänkt att lägga så där häskligt mycket tid på den. Det blev precis lagom. Gladast blev jag att få tag i original baklyktor. Nya i kartong. Det gjorde ju hela grejen. Vad hittar man sånt då? Det hittade jag på Marketplace på Facebook av någon konstig anledning. Ett av dem och ett hittade jag på, var det på Tradera? Ja det var det nog. Så man satt ju hemma och hoppades på att det skulle vara samma nyans på blinkerserna. När man fick hem dem så var det ju det. Och då var det ju som julafton.
När frugan frågade varför man satt och log hela tiden. Men det var ju för det. Det blev riktigt snyggt. Det gör ju det att han går igenom besiktningen också. Det är ju också en stor fördel. Det finns ju alltid någonting att pyssla med. Snygga till dragkroken, och den här lilla dragkrokskontakten hittade jag hemma hos min far. Han sålde husvagnar förr på 70-80-talet. Och det är klart, hittar man en sån här gammal trälåda då med såna här aluminiumkontakter, då blir man rätt lycklig. Så den är ju väldigt bra skick. Nej, sen är det ju allt annat då med avgassystem och allting man får byta ut. Rutorna var faktiskt bra skick. Listerna man får byta ut de flesta av dem. Nu finns det grejer att hitta till sådana här då när de bara tillverkas ett år? Mycket är ju samma som Rekord A, alltså den karossen innan. Rekord B blir ju en mellanlandning. Som jag har hört det så gjorde man ju den här modellen för att pejla av läget på marknaden. För man hade ju en Rekord C som stundade med rätt mycket förändringar på. Och då tog man en Rekord A och byggde om den lite i fronten och gjorde lite uppdateringar, och så testade man den nya transmissionen och så kastade man ut den 1966. Och den sålde ju som smör och gick ju som 17 i rallyskogarna. Och det blev ju ett lyckat projekt, så då tänkte de, då lanserar man ju Rekord C. Och det gjorde man ju sen med ett också lyckat resultat. Och den här motorn har ju hållit i sig ända till slutet av 80-talet. De gick ju från 1700 till 1900 och då är det ju egentligen rätt mycket större block och en helt ny motor kan man säga. Nu ska den egentligen vara orange som luftrenare här, allting ska vara orange. Men det har nog flagnat lite med åren. Så jag tycker att de får till den här jättebra. Kör man en Opel Ascona B med 2 liters motor så tycker man nästan den är lite tröttare än den här. Så att det kan vara någonting mer, jag vet inte. Men jättefin motor, måste jag säga. De lyckades jättebra. Så när den hamnade i Rekord C så förstår jag mycket väl att den blev omtyckt bland yrkesfolk och även rallyförare. Då. Men du har inte skruvat någonting med den här? Nej, inte mer än att man har försökt få igång den. Gjort alla sådana här nödvändiga livsingrepp. Total service och kollat termostat och alla givare och alla kontakter och allting sånt. Men nej, ingenting annat. Den har hållit sig jättebra. Däremot har man fått renovera förgasaren för att accelerationsmunstycket och det membranet här var ju trasigt. Inte så konstigt när det har stått gammal bensin i 28 år. Det är väl kopplingar som kanske behövs översyn om man nu ska klaga på någonting. Men nej, den funkar nog i 5000 mil till. Nu har du en jätte som sitter på benet. Eller? Har jag det? Han satt på baksidan av låret. Jesus Christ! Det här är ju en bränslevärmare som var tillval på den tiden. Det är som en dieselvärmare fast det går på bensin. Jag skickade in varmluft här och undrar hur den var. Den funkar nog säkert. Roligt tillbehör. Ja, det är lite udda för det var rätt dyrt. Jag har aldrig vågat ha igång den. Vilken fegis. Det var ju dumt. Nej, jag skulle testa en extrautrustning och den brann upp. Det är rätt mycket som brinner på den här. Från Rekord A då, som har runda strålkastare, så gick man över och testade vad befolkningen tyckte om rektangulära strålkastare. Och då introducerade man de här. Lite bredare ljusbild fick man. Designade om grillen, stötfångaren även så. Man fick lite mer former på den. De här strålkastarna kom ju över sen på Rekord C, men då ser de lite annorlunda ut. Då har du ett väck här bland annat som skulle väl klyva luften lite bättre då i höga farter om man nu någonsin kommer upp i det. Men annars är ju den väldigt lik Rekord A egentligen. Så mycket av de här delarna passar från framskärmarna eller från dörren och bakåt kan man säga. Så det går ju att hitta delar, men det är inte lätt. Jag tänker lykter måste vara jobbigt om det... Ja, det är jag ju glad till att de här fortfarande är hela. Jag har letat rätt länge efter reservlykter för jag tänkte det är lika bra att ha det. För när de väl går sönder då är det ju säkert jättesvårt för. Och sen tänkte jag att Rekord C kunde passa, men det gör de inte. Så att, men jag har inte behövt några än, så att jag kanske klarar mig. Mittkonsolen, den kommer från träslöjden eller? Ja, det här är ju gubbens eget lilla behag. Han saknade antagligen förvaringsfack. Jag upptäckte ju att det här var ju askkoppen då, där kan man ju faktiskt lägga telefonen och så. Funkar jättebra, kan man låsa den och så håller den fast. Han gjorde ett eget här med armstöd då för kortväxta. Här kan man lägga alltihopa. Nycklar, plånböcker, portmonnäer och handklovar. Inredningen i sig hade en sån här överdragsklädsel. Så som du ser här, det här är helt orenoverat. I Amerikastil. Så det här är ju galon. Och bra stuns för fjädring i den. Även baksätet. Allting är liksom kalasfint. Jag behöver inte göra så hemskt mycket. Det som var helt förstört på den här bilen var ju anledningen till att han hade
hällt i olja i golvet. Det hade ju räddat golvet, men å andra sidan hade förstört golvmattan katastrofalt. Det var ju gjord av rågummi av något slag. Och det är ju en sån här delad historia, så det var ju en del här framme och så var det en bakre del. Och det var ju precis som att den hade förstorat sig dubbelt. Och på så sätt så var den ju helt förstörd. Det luktade ju olja och petroleum. Så det var det första jag fick riva ut, och varje gång man tog i den så bara lossnade den och gick sönder i bitar. Det fick bli en ny golvmatta, lite provisoriskt så länge. Det är väl det största negativa med den här bilen egentligen, det är ju golvmattan. Annars allting är helt intakt och funkar precis som det ska, så det är jättekul. Så kommer jag ihåg vilken jävla nyckel det är. Oj, många husdjur här. Ja, titta, det är en reservlucka ifall någon vill ha. Det är någon framruta där med, tror jag. Och en tank. Jag visste inte ens om att jag hade. Det är bra att jag är här, vet du. Då dyker det fram grejer. Som precis. Då fick man sån här påminnelse om att man ska ta tag i den här också. En Opel GT 1970. Nej, den här är reggad som en Opel Sport Coupé. Den heter inte GT i papperna. Så är det de som söker så hittar de inte den här. Men varför heter den? Nej, jag frågar mig inte. Det är någon som fick för sig på Transportstyrelsen att de ska latcha lite och så kallar den. Jag tror det fanns Opel GT 1900, Opel GT och Opel Sports Coupé. Det finns säkert fler namn som den går registrerad under, men gör man en sökning på Opel GT till exempel så kan man få fram ett visst antal. Men vi gjorde också en sökning på Opel Sports Coupé som den här heter, och då dyker det fram ett par stycken till. Vilket jag tycker är lite roligt. Men vi får se vad som händer. Det är som sagt lite karossjobb, och jag känner ju det att den här skulle faktiskt vara rätt rolig att ta tag i. För här finns det lite att bita i med karossreparationer, och så får den till att gå ordentligt. Han rullar faktiskt för egen maskin, men bränslepumpen läcker värre än ett såll. Och som sagt, alla bränsleledningar, alla bromsledningar och alla bromsar behöver gås igenom. Det finns ju ingen el egentligen som fungerar med belysning. Så det finns lite att pula med. Men den kommer komma ut. Den ser ju väldigt sport ut, den här lilla minikorvetten, men är den räsig då? Nej. Det är ju en Kadett B egentligen. Coupé. Utan baksäte och utan lagringsutrymme. Men skuff, då är ingen skuff här. Det är ju inga gång. Den är inte delad. Du kommer inte in här. Det finns ju ett utrymme, då får du ta det via kupén. Så du får in en väska eller två, sen så är det tomt, fullt. Ungefär lika sportig som Saab Sonett då? Jag skulle nog säga att de är väldigt, väldigt lika på många punkter faktiskt. Men när ska den där vara klar då? GT:n? Ja. Nu håller jag på med en Omega 3000 24-ventilare först. Mm. Den som blir färdig till nästa Kristi himmelfärd. Den man kunde krypa in utvägen till? Ja, precis. Utan att öppna dörrarna. Den ja. Den är karossmässigt färdig och lackad, så den håller vi på att montera ihop nu. Så vi lackar ju allting allt eftersom här nu, som bärhammar och hubbar och karanaxlar, och gör rent motorn och renoverar den bakaxeln, och tanken ska lackas och tankband och allting sånt. Ja, men den artar sig faktiskt väldigt bra. Sen efter den då så är det ju, vill ju min fru ta tag i en Plymouth Valiant. Just för barnens skull då, att de kan ha en cabba. Okej. Förstår inte varför de måste störa, men det är vad hon vill. Annars är det nog GT som står på tur. Men de du har där inne då? De andra breddade bilarna? Ja, det var de med, ja. Man kan jobba lite med parallellt. Rekorden då? Ja, rekorden, jag har ju lite för mycket projekt, och det här är väl kanske inte min typ av bil egentligen, så att den ska bli till salu. Till någon hugad spekulant som känner att en rekord 66 MB det är min bil. Så nej, den kommer avyttras. Det är inte likt mig egentligen. Överhuvudtaget sälja bilar, men jag känner att jag har kommit till den punkt jag måste det. För vi har andra projekt som jag måste bita tag i som inte är rullande just för tillfället. Och den här har jag fått rullande nu, och så en hyfsat schysst utsida. Jag är jättesvag för kombibilar egentligen, men som sagt, kan bara köra en åt gången, och jag har väl x antal som måste rastas varje sommar, och det blir nästan som ett stressmoment. Nu behöver ju inte den här besiktas någon mer gång, så att den är besiktad för all framtid. Men det ska ändå underhållas och skötas, och måste ju ändå liksom repareras för att den ska fungera. Även om man inte åker in till besiktningen så måste du ändå kontrollera så att bromsar fungerar, så att lysen fungerar. Säkerhetsbälten och alltihopa finns och funkar som det ska. Så det är ändå lite småpyssel.
Och jag känner det att det är inte mitt jobb att göra det. Så vi får se. Men är det någon som känner sig manad så välkomna. Men framförallt ska vi ju köra den, för det är det som var den stora nyheten 1966. Körbarheten. Tycker vi tar en sväng. Så, är vi redo? Det var inte bilen. Det var ju inget racerljud den här. Nej, den är väldigt tyst och fin. Nästan lite tråkigt tyst och fin. Ja, nu förstår jag vad du menar. Det är ju pigg. Ja. Så fyrväxlad låda med, så man kommer upp i lagliga 90 som ingenting. Och även segdragningsförmågan är väldigt, väldigt fin på den. Så återigen, antingen är bilen väldigt lätt eller så är motorn väldigt bra konstruerad, kan jag tycka. Jag ligger här på 3:an och bara segdrar den lite grann. Och så har man den här liggande hastighetsmätaren också som är så sexig. Det blir den ju grön efter ett tag. Ja, jag tror det har med växlingarna att göra. Sen kan den bli röd också. Men de måste ju upp på 4:ans växel. Sen har man ju bara en backspegel. Och det är också en grej som är tidstypiskt. Med rally specialsträckare här. Ja, de kör faktiskt rally här. Och ska göra det om ett tag här igen. Kör Skilling 500. Så det är en väldigt rolig sträcka att köra på. Och man kan ju fantisera lite om att när man drog den här på fullt på 2:an och 3:an genom rallyskogarna. Och så var det rätt spännande. Men man förstår dem också, det är ju liksom, det är ju ingen servo, men det är ju stor ratt. Många killar gillar ju stora rattar. Oj, man får klippa bort det där för min fru. Oj, jävlar. Det är lätt att köra, lätt att styra liksom. Och allting, växellådan är ju helt underbar. Jag har inte någon om hur långt den har gått, men den kördes ju dagligen. Det roliga var att pappan då, om vi kallar första ägaren för pappan, jobbade ju på Atraco Auto som då hette Folksam Auto. Som senare sonen också jobbade, vill jag minnas. Och den gick ju dagligdags fram och tillbaka mellan vad kan det ha varit, utanför Rottne till Växjö. Hela tiden fram och tillbaka, från sommar som vinter. Och det är klart att då måste den ha rullat lite grann. Så jag misstänker att de här 7,2 eller 7,3 vad det står där, det bör ju antingen vara 17 eller 27. Och tar man beaktning då att det är 17 eller 27, tar man det 27 till exempel, då är man ju väldigt imponerad av att den är så pass smidig att köra som den är. Inga missljud, ingenting som hänt irriterande. Eller motstyrning eller något sånt. Jätteskön att köra. Det var väl nyfikenheten när han ringer och säger att han har frågat på flera ställen i Växjö om det finns någon som är riktigt intresserad av märket Opel och riktigt galen nog att ta sig an en bil som man inte vet någonting om. Och på 3 olika av sig oberoende ställen så fick han mitt namn. Och dessutom telefonnumret då, för att det var ju kompisar och vänner till mig. Sen ringde han upp mig och frågade om jag var intresserad och kunde tänka mig att komma och titta på den. Och det är alltid kul att få ett spännande förslag som ligger hyfsat nära. Man slipper åka så det är jättelångt. Och så av en modell som inte är vanlig. Så när jag högg på det med en gång. Så stod han ju långt inne i en laggård, så att det var ju svårt att få sin uppfattning vad det var för skick på bilen. För han stod tajt mot en vägg och inbackad i stort sett till bakgaveln på laggården. När man fick ut den då, det var ju när jag hade gjort klart affären och alltihopa, då fick vi ut den i dagsljus. Och då såg man ju vad det var man hade köpt, men det var ju också liksom för sent att påpeka det då. Men han var ju dammig och blek, men när man konstaterade då att det knappt behövdes något svetsjobb på den så var man ju rätt överlycklig. Det hör ju till Opel-ägandet annars. Som sagt, jag har ju kört den här till Öland och då var vi ju väldigt många mer moderna bilar och så den här gammelbilen då. Jag kan säga 90-100 inga problem. Och det är ju tack vare de introducerade den nya motorn då väghastigheten började öka på det allmänna vägnätet, och då krävde ju de att man skulle ha en bil som hängde med. Och den här gjorde det. Jag har varit uppe i både 120 och 140 med den också. Dock inte långvarigt. Man får testa sig enligt mätaren. Nu tror jag inte att mätaren stämmer. Men någonstans 90-100 är inga problem. Jättemycket bra markfart och
bekväm att köra med. Inga konstigheter alls. Och vi har ju haft lite last och även med släp bak så tuffar han ju på i sina 80 utan problem. Sådär. Varför står det Olympia här för? Rekord hette ju från början Olympia. Det var ett modellnamn som hängde kvar sedan gammalt. Så man försökte egentligen introducera rekordnamnet genom att kalla det på 2 olika sätt. Så att man kallar den här kanske Opel Rekord Olympia. Men Opel ville introducera rekord, så var det nya namnet. Men man ville inte släppa att folk hade den gamla namnet i sinnet. Och då behöll man det delvis, även på den gamla. Hörru, vilken Opel? Ja, väldigt trevlig sådan. 2-dörrars Caravan från 1966. Och jag vet att du har lite fler grejer, Johan, så jag kommer att droppa förbi här och så ska vi titta på lite andra saker du har. Hjärtligt välkommen. Vi säger så länge. Ja, det gör vi. Hej på dig. Hej.